Jag vet inte vad det är med mig. Oj. Kändis-tv. Kändis-tv, hej! Jag älskar kändis-tv. Ja. Hallå, vi är på Summerburst premiär. Mitt i höstmörkret, fast i sommar. Ja, du ska ta en fråga. Ja. Vad är det här för frågan nu då? Vilket är det värsta sättet du gjort slut med någon på? Men snälla, det här vi måste byta. För jag har aldrig haft en kille. Det här är min killes kusin. Vem är din största idol? Niklas, det är min kompis. Det beror på i vad, men i musiken så skulle jag säga att det är Ryan från One Republic, tror jag. Nej, men jag älskar idol, verkligen. Jag hoppas på Charlie Grönvall, för jag älskar hans mamma Nanne Grönvall. Vilken superkraft skulle du vilja ha? Att ha en så här fantastisk retorikförmåga och typ kunna övertyga folk hade ju varit fantastiskt. Då låter man för sig sjukt så här manipulativ också, så här, men om man så ändå har någonting som man liksom bara vill framföra, så det vore typ fantastiskt. Jag är så avundsjuk, jag är så avundsjuk. Ja. Vilket är det mest oanständiga förslag du har fått? Vad menas med oanständiga? Vadå? Den är svår alltså. Det får man ju aldrig veta riktigt. Vad kan du bättre än någon annan? Ska jag svara på den åt dig? Ja, det kan du göra. Ge råd. Ja, jag är ganska bra på att ge råd faktiskt, skulle jag säga. Ja, vi kör på det. Jag tycker det var ett bra svar. Är vi på Liam? Liam är också en riktigt stor favorit. Jag har bara haft en tjej. Hur gjorde vi slut? Vi bråkade. Så dumpar jag henne och så hittar hon en annan kille direkt. Jag har inte dumpat någon på något grovt sätt. Jag har bara haft en tjej. Vad lägger du mest pengar på? Mat. 100% mat. Alltså jag vet inte vad det är med mig. Jag köper bara mat hela tiden. Tror du på kärlek första ögonkastet? Ja, mycket möjligt. Jag har alltid trott på det. Men jag har typ börjat att inte tro på det. Man vet aldrig. Man kanske ser någon och bara... Det kan hända. Jag tänker typ så här att... Jag tror man måste känna människan först. Jag tror att när man träffar den man älskar och den man ska så här dela sitt liv med, så tror jag man känner en frid snarare än så här bara, wow, nu blir jag jättenervös. Favoritmat? Någon god köttbit? Oj. Förlåt Charlie. Vad är det pinsammaste du har råkat ut för på en dejt? Alltså det var nog att jag inte ens visste att jag skulle på en dejt. För det var någon som satt ihop en set så här. Ja, men de liksom överraskade mig med en dejt. Jag fick reda på typ 5 sekunder innan jag skulle träffa personen att det var en dejt. Så det var nog det pinsammaste skulle jag säga. Så jag var inte förberedd alls. Och vad gör jag när ingen ser? Nej, men jag sjunger och dansar och äter samtidigt. Jag gör allting groteskt samtidigt. Det är inte vackert. Det är inte det. Fire in the rain. Like fire in the rain. Första gången jag åkte till London och fick sjunga på Wembley Arena. Gud, berätta om det. Jag var med i en internettävling som min mamma hade fixat faktiskt. Och då vann jag den.